En vecka efter flygningen låter emellertid sitt tremotoriga Värmland göra uppstigningar med små sjukdomar lämpliga, och på den kretsar Värmland i 1 timmes tid. Småttingarna verkar mycket intressant, bekant en sjukdom som i veckotal kan terrorisera hela familjen. Något säkert botemedel finns inte. Och Värmland på nedväg. Passagerarna har pignat till igen och åter...